Nej, det skulle de. De skulle inte. Alltså nej. Jag har inte det så. Men de skulle inte skratta. De har fan jävla äten. Ja, men resten av min tid här kommer bara, vem fan, vad är det där idioten? Fattar du, jag kommer få en... Fattar jag imorgon? Det är lika bra att vi börjar nu. Om du ställer mig och dansar på kakplan, tror du inte folk kommer tänka, han är dumt i huvudet? Erik, tänk er bort i minen. Ettan. Bara 50 spänn, insatsen i det här. Hallå, då kommer den iväg. Rakt 950 spänn konten. Alltså, åh. Ja, folk kommer göra mycket väl. Alltså, det är min brorsas hand som sitter där helt snabbt. Men då är det inte så lite bara, då är det lugnt. Ja. Beat.